Jag kommer ju från Uppsala, där står alla cyklarna faktiskt i Uppsalaån och de används inte fullt ut. Min mobiltelefon använder inte jag fullt ut. Jag ringer med den och smsar med den och sen har den en mängd andra funktioner som jag aldrig använder. Jag har ett par skidor som inte jag använder fullt ut. Jag köpte dem förra året och jag har kanske åkt på dem 3 gånger. Men jag skulle gärna vilja åka med dem typ 4 veckor om året. Det skulle vara väldigt bra. I think humanity could use more soap. Could be helpful for humanity.